Välkommen tillbaka. Ska vi fortsätta med sammansatta figurer? Sammansatta betyder att det finns två eller fler figurer som ni kan se. Till exempel, vi pratar om det här husets väggen då. Som ni ser, det finns olika figurer som vi ser här. Vi pratar bara om väggen, inte om fönstret då. Och som ni ser här, det finns en rektangel, som ni ser här, och det finns en triangel. För att räkna arean på den här så måste ni dela upp den enligt figurerna. Så räkna först arean för en rektangel. Så här, 6 gånger 3. Och hela den här är 5,5. En upp hit är 3. Så det betyder från det hållet, eller den punkten, till den högsta punkten är det 2,5. Och arean till en triangel är att basen, den är lika lång som den här, som är 6, multiplicerar med höjden, den här då, som är 2,5, dividerat med 2. När man har gjort varsin, då adderar man. Det är den som säger det. Och naturligtvis, ni kan göra till vilken sammansatta figurer som helst. Ni måste dela upp den enligt figurerna och sen räkna var för sig och sen adderar alla area som ni har fått.